Ja, julafton rycker närmare. Men ännu en liten stund är det dagen före dopparedagen. Och julens förberedelser, de kan man med fördel, om man är lagd åt det hållet, avsluta med några goda skratt. 5:1 ges ännu en chans att se snacka om nyheter 5:1 i natt alltså. Och precis som alltid på lördagar, om än idag något senare än vanligt, ännu ett avsnitt av sjätte dagen som börjar alldeles strax. Efter det fortsätter kvällen med en historia tagen direkt ur verkligheten. Courtney Loves karriär går på högvarv. Maken Kurt Cobains självmord verkar avlägset. I think Courtney used Kurt from the beginning. I think that there was a plan about how this was going to end up someday. På glamourens sjaskiga bakgård. You did some deal with Courtney, right? Yeah. She offered me 50 grand to whack Kurt Cobain. Yeah. Filmen Nick Broomfield följer spåren bakåt. You fall in love, it's missbruk, självmord, mord. Kurt och Courtney ikväll 23:20 i tvåan.